14 vågsekunder. Det rör sig närmare. 76 kps. Hur snabbt har du sagt att Samara ska bli? Upp mot 73 kps. Vad är det som har hänt? Jag har upptäckt en anomali. Ett av teleskopen på Stardeck. Den har en klart annorlunda spektralsignatur. Den verkar inte tillräckligt stor för att vara en bärgningsgold. Omkring 100 meter lång, 2 meter bred, linjär. Då är det förmodligen någon form av höghastighetssond. Med bränsle. Är den tillräckligt stor för att innehålla reaktorstavar? Det är den. Så mycket att vi kan vända? Ja. Yes! Otroligt! Hur långt bort är den? 14 månader.